Varuhuset Nordiska kompaniet öppnade på Hamngatan i Stockholm 1915. Då var det Sveriges första toppmoderna varuhus. Här kan du köpa allt som behövs för att inreda ett hem. Möblerna var viktiga redan från början. De tillverkades i verkstaden i Nyköping. De är omtalade och eftertraktade än idag för sin höga kvalitet. Kunderna som Nordiska kompaniet vände sig till i början, det var folk med pengar. Och ett högborgerligt inredningsideal som skulle dominera varuhusets möbeltillverkning ända fram till mitten av 1920-talet, det var stilmöbler. Det vill säga kopior på äldre tiders möbelstilar som rokoko, barock eller ampyr. Och det här var möbler av mycket hög kvalitet som krävde ett omsorgsfullt hantverk. Skulptering av utsmyckningsdetaljer, förgyllning och olika behandlingar av träslagen. Många möbler ritades upp på beställning och specialtillverkades, om du hade gott om pengar. Ellen Rosvall von Hallwyl kom från en av Sveriges förmögnaste familjer. Hon var konstnär, framförallt skulptör, i sten. När hon och maken Johnny byggde hus på Gotland beställdes möblerna från NK. Villa Muramaris på Gotland uppfördes av makarna Johnny Rosvall och Ellen von Hallwyl 1915. Och Johnny Rosvall, han var docent i konsthistoria, och Ellen von Hallwyl, hon var konstnär och dotter till Walter och Wilhelmina von Hallwyl, ett av Sveriges mest förmögna par. Och de beställde ett möblemang i barockstil av NK till husets vardagsrum. Och det här rökbordet i Bonarek, det ritades då upp särskilt för paret. Villa Muramaris brann ner 2013, men lyckligtvis så befann sig inte det här bordet i huset vid tillfället. Kanske besökte Ellen konstindustriutställningen 1909. Här kunde du se det bästa Sverige kunde erbjuda inom konsthantverk och konstindustri. NK var även från starten en flitig deltagare i tidens stora konstindustriutställningar, både i Sverige och internationellt. Och de här utställningarna, det var arenor för olika företag där de kunde exponera sina produkter. Och internationellt kan man säga att de blev ett slags tävlingar mellan nationer där man visade upp vad landet kunde åstadkomma. Hela området byggdes upp enbart för utställningen. Ljusa byggnader, fontäner, torn och arkader. Allt formgivet av Ferdinand Boberg. Det kallades den vita staden. Du kunde också se NKs praktsalong som Ferdinand Boberg inredde. Det här kabinettskåpet i en italiensk renässansstil, det visades på konstindustriutställningen i Stockholm 1909 och det är formgivet av Ferdinand Boberg. Skåpet är tillverkat i svärtat päronträ med en fantastisk intarsia i olika träslag och pärlemor. Allt är gjort för hand av de skickliga hantverkarna på verkstäderna i Nyköping. Men det var inte bara praktmöbler som tillverkades här. Det var inte bara lyxmöbler som tillverkades här i Nyköping. Järnsängar var tidigt en stor artikel. Och järnsängar var dels en möbel för hemmet, men eftersom de ansågs mer hygieniska än sängar i trä så blev även sjukhusen storkunder. Och fram till 1912 så levererade NK järnsängar till inte mindre än 71 svenska sjukhus. Men det var det exklusiva som skulle komma att utmärka verkstädernas produktion.